Idag ska jag testa de här Prime-dryckerna. Jag köpte dem på Hemköp för 99 kronor styck plus pant. Det är inte min mest genomtänkta investering. Drycken fanns inte ute i butiken utan man behövde fråga efter den i kassan och personalen kallade till sig en person som ringde till en annan person som kom och låste upp en hemlig dörr där den dyrbara drycken förvarades. Jag börjar med att testa Blue Raspberry. Den ser ut som ett glas Resorb. Den smakar typ väldigt stark blandsaft. 2 av 5 sas. Då tar vi nästa, Tropical Punch. Den tropiska punchen visade sig vara ännu värre. 1 av 5 sas. Att betala 200 spänn för de här överhypade dryckerna visade sig vara en dålig idé. Jag föll för hypen och jag ångrar mig bittert.